Hej allihopa! Välkomna till ett nytt avsnitt. Idag tänkte jag prata om långa exponeringar. Som i det här fallet, bilden ni ser framför er nu är en 9-minuters exponering. Tagen igår kväll vid 9:30 på kvällen. Så det här är 9:45. Så det här är en... det är väldigt mörkt, det är bäckmörkt. Jag gick ut och skulle ta lite långa exponeringar som man ser spåren efter stjärnor. Och det jag tänkte prata om idag är lite grann kring utrustning. Lite grann kring processen, det vill säga hur tar man bilden. För det här är ju i ett sånt här scenario när det är bäckmörkt kan man inte bara titta genom sökaren, ta bilden och sen gå vidare. Utan här är en lite annan process. Men låt oss börja med utrustningen. Vad behöver du? Ja, det här är slutet av oktober och en sak man inte ska slarva med är kläder. Låter kanske lite märkligt och töntigt här, men faktum är ni inte rätt klädda, det vill säga ni fryser, så kommer ni inte att ta så bra bilder, för då är det ingen som orkar sitta och vänta 9, 10, 12, 14 minuter på det här, utan då hastar man och slarvar igenom istället. Så att ha bra kläder. Nästa grej, bortsett från en kameraobjektiv, och som kanske är lika naturligt, är ett stativ. Ta ett bra, stabilt, tungt stativ som står stilla i 9 minuter. Det är väldigt viktigt. Och en grej till som är väldigt viktig. Ingen vill sitta och hålla fingret på avtryckaren i 10 minuter. Utan då finns det de här trådlösarna som man kan köpa där man kan låsa knappen. Så att säga att man trycker ner och för upp lite grann så ser ni att nu är... Det här är samma sak som att trycka ner knappen på kameran hela tiden manuellt. Men nu gör den här lilla grejen då åt den. Och just den här är från Nikon och heter MCDC2. En sån här grej som är mycket dyrare än vad man spontant känner att den bör kosta. Men trots allt en fullständigt nödvändig detalj i de här sammanhangen. Vad är det mer man behöver? Jo, du behöver en ficklampa. Ficklampan, dels för att du ska hitta vägen fram, så att säga. För ofta är det du vill ta den här bilden när det är bäckmörkt, det vill säga inga gatlyktor, ingen artificiell belysning överhuvudtaget. Vilket innebär att det kommer att vara mörkt. Du måste ha en ficklampa så du ser var du trampar. Du måste ha en ficklampa för att se var du ställer stativet och så vidare och så vidare. Och vill man så kan faktiskt en ficklampa vara trevligt om man vill till exempel belysa, som i det här fallet då, den här bilden, belysa trädet på precis ett par blink så här under exponeringen för att få lite mer ljus på trädet. Så det kan man också använda till. Det är egentligen den utrustning som krävs. Nästa grej är då, hur går man tillväga för att ta en sån här bild? Det här är alltså 9 minuters exponering. Bländare 5 ISO 200. Och du vill självklart inte ta 9 minuter långa testexponeringar, för det skulle ju ganska lätt att bli drygt. Utan vad man gör, jag ska titta lite grann på de bilder jag tog här. Det är att man går upp i ISO-tal ganska kraftigt. Och går upp till största bländare. Och på så vis får man mycket, mycket kortare slutartid. Då kan man bedöma exponering och komposition. För att bedöma kompositionen genom att titta i sökaren är ofta lönlöst. Så vad jag gjorde till en början då var att jag ställde in kameran på bländare automatik. Ställde kameran på 3200, ISO 3200, bländare 2,8. Och då fick jag en halv sekund. Och då ser ni att det var ingen bra exponering. Så det var bara att gå vidare. Över till manuellt läge. 2 sekunder. Ja, fortfarande ganska mörk. Ytterligare en 2 sekunders exponering här. Också ganska mörk. Fortsatt en 2 sekunders exponering. Men nu ISO 6400. Och nu börjar jag faktiskt kunna ana trädets konturer här lite grann. Jag kan se grenarna. Men jag har fortfarande ganska svårt för att bedöma om jag får med hela trädet. Här har jag gått upp till 3 sekunder. Nu börjar det ytterligare lite ljusare. Ytterligare lite mer information ser jag. Och det slutade med faktiskt en 5 sekunders exponering. Så jag testar lite olika kompositioner här. Här får jag med mycket ovanför trädet. Men ingenting i botten. Ja, inte bra. Justerar ner lite grann. Tar en ny testexponering. Och här är min avslutande testexponering.
5 sekunder bländar 2,8 ISO 6400. Här känner jag har en komposition som jag är, i alla fall om jag tittar bak på kameran så här, ja, det ser bra ut. Och den ser väl lagom ljus ut också, lagom mycket ljus. Vad gör jag då? Då konverterar jag lite snabbt i huvudet den här exponeringen till den här. Nej, det gör jag inte. På min iPhone har jag en liten app som heter, bam bam bam, den heter Exposure Assistant. Och då kan man på den övre delen här ställa in sin testexponering. Och då räknar telefonen ut i nederkant hur lång slutartid du behöver för att åstadkomma samma exponering. Eller lika mycket ljus som träffar sensorn. Så det var väldigt enkelt. Vi ser att de här två är faktiskt identiska vad gäller ljus. De har fått lika mycket ljus. Det är slutartiden som är, så att säga, gör den stora skillnaden. Så jag har fått de här långa, utdragna star trails, stjärnspår eller vad man ska kalla. Så att det är ganska lätt. Men fundera gärna igenom processen innan ni går ut. För står man där ute i mörkret och tänker, vad var det nu skulle göra? Ska vi se här, testexponeringen och sen ska jag räkna, bla bla bla. Försök att ha det här klarlagt redan innan så att när ni står där ute i mörkret så vet ni precis vad ni ska göra. 9 minuters exponering. Jag låser med den här lilla grunkan. Och sen sätter jag timern på min iPhone. Eller vilken telefon som helst. En klocka, vad som helst. Så den börjar räkna ner när jag trycker på slutan. Eller trycker på avtrycken. Och då får man det här. Mm. Och tidigare, en sak som jag förvånade mig. Detta är egentligen bara en liten parentes. När jag hade min D90 så tog det 9 minuter att ta bilden. Så tog det 9 minuter att innan jag kunde beskåda den. För att kameran skulle processa. På min D7000 så dyker den upp efter bara någon sekund. Och jag vet inte om det är någonting som... Alltså bildkvaliteten verkar jättebra. Så att jag vet inte om de har klurat på någonting där i Nikon-fabriken. För att det här ska fungera mycket smidigare. Men okej. Okay, hur redigerar vi då den här bilden? Och det här är faktiskt inte helt lätt. Man skulle kunna gå svartvitt. Och det är nog någonting jag kommer att göra i framtiden. Jag tycker svartvita bilder av den här typen är väldigt fräcka faktiskt. Men jag ska inte göra det idag. Utan jag tänkte hålla mig till färg. Och det första jag ska justera är vitbalansen. För jag tycker den här är alldeles för röd. Alldeles för varm. Så jag ska backa ner en hel del. Så jag får det här blåa. Vilket jag gillar. Jag tycker det är rätt fräckt. Och det som är lite intressant om vi zoomar in här är att tydligen är det så att stjärnor har olika färger. Så det är någon blåaktig och någon som är väldigt neutral i princip. Så att någonstans där vill jag ligga. Exponering, jag tycker den är lite mörk. Jag vill inte gå för högt dock, för vi har de här ljusa områdena längst ner. Drar ni i exponeringsreglaget så är det de ljusa bitarna av bilden som får mest. ökas mest. Däremot kan jag kanske öka intensiteten här, det vill säga mellantonerna lite grann för att få det lite ljusare. Och då fick jag också bättre separation mellan trädet och himlen. Ska vi se kontrasten. Om jag drar upp den till max, då tappar jag lite separation där. Kanske ska lägga mig någonstans kring 60. För jag vill ju verkligen att de här stjärnspåren, stjärnstrecken här, ska poppa ut. De ska synas ordentligt. Sen ökar klarheten en aning. Det kunde jag göra. Lyster. Kunde jag också göra utan problem. Sen om jag ökar på, lägger på lite mer kurvkontrast här också. Tror inte jag behöver dra ner någon mörk ton här, för det är i princip helt svart. Vi kan se vad vi har. Ja. Det här är en ren kontur. Även om jag tror att jag faktiskt skulle kunna plocka fram en hel del detalj. Jag kan se vad vi har här. Det här är helt fantastiskt tycker jag. Vi ser vad kameran kan plocka fram. Om det är någon av er som tittar nu och fotograferar JPEG. Det här kan ni bara drömma om kan jag säga. Här är 14 bitars råbild som
Det här tycker jag är helt fantastiskt. Sen är faktiskt omgivningen rätt bra. Här är en stubåker och jag står mitt ute i en betodling där de har plockat upp betarna. Det här var ju faktiskt ganska fräckt. Jag tänker inte gå med den här versionen nu. Tänker jag inte göra. Men jag jobbar efter en ren silhuett. Men det kan jag dra ner svärtan här en aning. Och så bara genom att dra ner svärtan så får jag faktiskt lite detaljer i trädet. Och det kanske är trevligt. Kanske trevligt. Vad vill jag med? Jag vill lägga på lite skärpa. Den här rackaren ska ju vidra på ordentligt där. Se vad det är för effekt. Zooma in. Ska vi se. Det var lite mycket att säga nu. Så att här är lite prickigt precis runt om grenarna. Och det vill jag inte ha. Så jag backar ner till 70. Och då ser det betydligt bättre ut. Sådär. Och vi kan väl testa länge på en vignettering här. Vilket jag absolut trodde att jag inte ville ha. Men den kanske kan fungera ändå. Ska jag bara zooma ut lite grann. Ja, jag testar det. Sådär, jag tror det här är ganska okej. Jag skulle inte den. Skulle kunna tänka mig att testa att beskära den här. Kvadratiskt. Men jag är inte säker på att jag vill det. Faktiskt. Placerar vi trädet någonstans kring en tredjedel. Se hur det ser ut. Ja. Var väl i och för sig ganska trevligt. Jag kan köra på det. Sådär. Det var allt. Hoppas att det gav någonting. Gå gärna ut nu när det här börjar bli kallt. Det är ju mörkt tidigt. Så att ta den här typen av bilder blir lättare och lättare. Även om det såklart blir kyligare och kyligare. Men gör gärna det. Och jag var bara tvungen att testa. Jag tror det är bättre sådär. Gör gärna det. Så vill jag se bilderna också. Lägg en länk i kommentarer om ni har tagit något liknande. Alltid kul att titta på. Ja, det var allt för den här gången. Ha det bra. Till nästa gång.